Hej allesammans och varmt välkomna till Sagosverige. Innan vi drar igång vill jag be er att prenumerera på kanalen och klicka på gilla-knappen. Det hjälper oss så otroligt mycket att kunna fortsätta ta er med ut i Sveriges allra mest magiska, vilda och sagolika hörn. Långt bortom storstäder och motorvägar. Idag ska vi resa långt upp över trägränsen, där granarna tar slut, vinden tar över och där himlen känns extra stor. Vi ska till en värld av snö, is, midnattssol och bitande vindar, till fjällrävens rike. Föreställer en liten silvergrå fluffboll, knappt större än en katt, som springer ljudlöst över vidderna i Lapplands fjäll, försvinner in bland snödrivor på vintern och smälter in bland sten och lav på sommaren. En liten överlevare som klarar temperaturer ner mot minus 50 grader, som om det vore en helt vanlig dag på kontoret. Det här är fjällräven, Sveriges mest sällsynta och kanske mest bedårande rovdjur, nationalparksmaskot, klimathjälte och ett levande bevis på att de minsta ibland är de allra mäktigaste. Redo för 8 helt galet häftiga fakta om denna arktiska småttis, plus lite extra bonussnack om hur du faktiskt kan ha en chans att se den i verkligheten. Då kör vi! Häng med upp på Kallfjället och spänn fast säkerhetsbältet i soffan, för här blir det kallt, fluffigt och magiskt. Fakta nummer 1. Fjällräven är Sveriges enda hunddjur som byter färg 2 gånger per år. På vintern är den kritvit, som om någon strött mjöl över hela djuret. Perfekt för att gömma sig bland snödrivor, lura både rovdjur och byten och nästan försvinna i en snöstorm. På sommaren förvandlas den till en silvergrå, brungrå eller till och med blåaktig pälskreation som smälter in bland stenblock, lav och fjällhed. Det är som om den har en egen inbyggd garderob som automatiskt byter outfit efter säsong, utan att ens behöva tänka på vad den ska ha på sig. I Sverige finns båda färgtyperna, den klassiskt vita och den mer ovanliga blå varianten. Den blå fjällräven är extra speciell och finns bara på några få platser i hela världen. När man ser en blå fjällräv som tassar fram över sommarfjället är det nästan som att möta en levande sagafigur. En liten ande från snön som glömt att den borde försvinna när våren kommer. Man kan stå där med kikaren i handen och undra, såg jag verkligen det där? Eller var det bara fantasin som spelade ett trick? Fakta nummer 2. Fjällräven har en av världens varmaste pälsar. Forskare har mätt att fjällrävens vinterpäls isolerar bättre än nästan alla andra pälsar på jorden. Till och med bättre än hos betydligt större rovdjur i Arktis. Pälsen består av 3 lager. Ett supertätt underull som håller kvar värmen nära kroppen. Ett mellanskikt som fångar luft som en naturlig termos. Och ett yttre lager av längre täckhår som stöter bort vind, snö och is. Med den pälsen kan en fjällräv ligga hopkurad i en liten snögrotta i minus 40 eller minus 50 grader och ändå har det varmt och behagligt där inne. Föreställ dig att du ligger i sovsäck ute på fjället, fast fjällräven har sovsäcken inbyggd i kroppen. Dygnet runt, året runt. I Sverige har man hittat fjällrävar som sovit igenom snöstormar, där termometern visade runt minus 48. Och ändå låg de där lugnt hopkrupna, som små snöbollar med bara svanstippen synlig. Det är som att ha världens bästa vinterjacka. Underställ och dunsovsäck, allt i ett. Direkt från naturens eget outdoor-märke. Fakta nummer 3. Fjällräven är en mästare på att hitta mat i en värld av is, sten och kyla. I fjällen finns det inte direkt någon mataffär på hörnet, men fjällräven är en sann opportunist och specialist på att utnyttja allt som går att äta. På sommaren jagar den framför allt lämlar, små gnagare som kan dyka upp i enorma mängder vissa år. När det är lämmelår kan en enda fjällräv fånga upp till 100 lämlar på en dag. Som ett litet fyrbent skördemonster som bara radar upp bytena. På vintern, när lämlarna gömmer sig under snön, ger sig fjällräven inte. Den lyssnar och luktar, gräver ner sig genom snölagren och letar efter rörelse långt där nere. Den kan till och med följa efter större rovdjur som vargar eller stora rovfåglar för att ta hand om resterna efter deras måltider. I renområden har man sett fjällrävar som springer efter renjordar för att plocka upp spillning.
Ja, de äter till och med bajs om det fortfarande finns näring kvar i det. Det låter kanske inte så fräscht för oss, men för en fjällräv kan det vara skillnaden mellan liv och död i en hård vinter. Det coolaste är ändå deras luktsinne. Fjällrävar kan känna doften av en lämmel som gömmer sig under upp till 70 cm snö. Tänk dig att du står på ett vitt fält och någon lagt en liten chokladbit under nästan 1 meter snö. Fjällräven skulle hitta den långt innan du ens hunnit börja gissa vad den är. Det är som en inbyggd GPS med superdoft, designad speciellt för att hitta små, varma munsbitar i ett iskallt landskap. Fakta nummer 4. Fjällräven är en otroligt kärleksfull och hårt arbetande förälder i en av världens mest ogästvänliga miljöer. På våren, när snön fortfarande ligger djup men dagarna blir längre, letar honan upp en skyddad plats. Ofta bygger hon bo, en lya under stora stenblock, i en grusig kulle eller i gamla lyanläggningar som används i generationer. Vissa lyor har använts av fjällrävar i hundratals år, som små arktiska släktgårdar. Där föder hon 5-15 ungar, och när det är gott om lämlar kan det ibland bli upp till 20. Ungarna föds mörka, nästan svarta, och ser mer ut som små nallebjörnar än rävar. Efter några veckor börjar de få sin första gråblå päls och vågar sig utanför lyan för att titta på världen. Under den här tiden jobbar båda föräldrarna stenhårt. Pappan är ute och jagar nästan dygnet runt, springer fram och tillbaka över fjället, medan mamman turas om att dia ungarna och också jaga när hon kan. I Sverige kan man ibland, med mycket tur och kikare på långt håll, se fjällrävsfamiljer leka utanför lyan. Ungarna jagar varandra, hoppar rakt upp i luften, brottas, rullar runt i gruset och övar på små jaktlekar. Det ser ut som en arktisk förskolegård med världens gulligaste elever, eller som om någon släppt ut ett gäng små silver- och kolsvarta studsbollar på fjällsluttningen. Fakta nummer 5. Fjällräven är hotad, men kämpar tillbaka med hjälp av oss människor. Under 1800- och tidigt 1900-tal jagades fjällräven hårt för sin vackra päls. Pälsen var så eftertraktad att arten nästan utrotades i Sverige. Och 1928 fanns det bara några få individer kvar. Trots att fjällräven fridlystes har det tagit extremt lång tid för stammen att ens börja återhämta sig. Idag räknas fjällräven fortfarande som akut hotad i Sverige. Och antalet vuxna individer är mycket lågt jämfört med hur det såg ut för 100 år sedan. Men, och här kommer den hoppfulla delen, det finns fantastiska räddningsprojekt. Man lägger ut foderkulor med hundmat på vintern, bygger skydd runt viktiga lyor, håller koll med kameror och försöker minska konkurrensen från rödräven. Tack vare de här åtgärderna och några riktigt bra smågnagarår har antalet fjällrävsungar ökat tydligt under de senaste åren. Varje ny kull känns som en liten seger för hela svenska fjällvärlden. Fakta nummer 6. Fjällräven i samisk kultur och i nordisk folktro. För samerna, det ursprungliga folket i de nordliga områdena, är fjällräven mer än bara ett djur. Den ses som en speciell varelse som hör ihop med ljuset, snön och fjället. I vissa berättelser beskrivs den som en tricksterfigur, en lurig figur som kan guida jägare rätt, men också leda dem vilse om de visar brist på respekt för naturen. Man föreställde sig ibland att fjällrävens vita vinterpäls bar på solens eller snöns kraft, och att den kunde röra sig mellan världar, mellan människans värld och fjällets andevärld. I jojk, traditionell samisk sång, och i symboler på trummor dyker fjällräven ibland upp som en länk mellan människa, djur och landskap. I det moderna Sverige har fjällräven blivit en symbol för den orörda vildmarken. Den syns på frimärken, i logotyper för nationalparker och naturprojekt, och är ett av de djur vi är allra mest stolta över att försöka rädda för framtida generationer. Fakta nummer 7. Fjällräven har riktiga superkrafter mot både kyla och hunger. Titta på tassarna. De är täckta med päls ända ner mellan trampdynorna. Det är som att ha inbyggda snowboots eller fluffiga vintertofflor. Tack vare detta kan den gå på snö och is utan att frysa om fötterna och utan att sjunka ner lika djupt. Den kompakta kroppen, de kortare benen och den buskiga svansen hjälper också till att behålla värme.
När det är lite mat kan fjällräven dra ner på tempot ordentligt. Den kan gå in i ett slags standby-läge där kroppen sparar energi. Hjärtat slår långsammare, ämnesomsättningen går ner och den klarar sig längre på väldigt lite föda. I Skandinavien har man följt fjällrävar som vandrat över 100 mil på en vinter för att hitta bättre jaktmarker. Från Sverige till Norge eller Finland och tillbaka igen. Det är som en liten arktisk ultramaratonlöpare med päls som springer genom 3 länder bara för att hitta en bättre buffé. Sista faktan, hur kan man se fjällräven i Sverige utan att störa den? Att möta en fjällräv i det vilda är en av de mest magiska naturupplevelserna man kan få i de svenska fjällen. Bästa chansen har du i stora fjällområden och nationalparker som Sarek, Padjelanta, Abisko, Helags och Sylarna-området, där landskapet fortfarande är relativt orört och där det finns aktiva bevarandeprojekt. Vintern och tidig vår är ofta bra tider, särskilt när snön fortfarande ligger vit och fjällräven bär sin kritvita dräkt. Då kan den synas som en liten rörlig prick på en sluttning eller avslöja sig genom spåren den lämnar efter sig. Lyssna efter korta skall och läten som låter som en blandning av hund, räv och lite katt. Fjällrävens röst är ganska speciell. Det finns också guidade turer där man får sitta i gömslen, dricka varm choklad och vänta medan fjällnatten sänker sig. När den plötsligt dyker upp som en liten silver- eller snöpilsilhuett mot snön kan det kännas som att få en kram av själva fjället. Men kom ihåg, fjällräven är skygg och extremt känslig för störning. Håll alltid avstånd, använd kikare eller kamera med zoom. Gå inte nära lyor och följ lokala regler i nationalparken. Den bästa bilden är ibland den man har kvar i minnet och den stör inte rävens liv. Det var 8 och lite fler helt magiska fakta om fjällräven, Sveriges arktiska småttis, vildmarkens superstjärna och en riktig överlevare i snöstormar, midnattssol och polarnatt. Vilken fakta gjorde dig mest kär i den här lilla krigaren? Skriv i kommentarerna. Var det den varma pälsen, superluktsinnet, familjelivet eller de långa vandringarna? Dela gärna videon om du drömmer om att se en fjällräv en dag eller om du bara vill sprida kärlek till svensk natur. Glöm inte att gilla, dela och prenumerera på Sagosverige så missar du aldrig nästa äventyr bland våra fjäll, skogar och hav. Vi ses snart igen och tills dess, håll utkik efter små silverstjärnor på fjället i form av en liten svans som försvinner bakom en snövall. Hej då!